Tack herr ordförande och tack till er ministrar som har bidragit med information här. Och jag kan säga att ni står inför stora utmaningar, eller snarare problem. Ni pratade här om vidarebosättning och omplacering. Vi ska fördela bördan. Vi ska vara solidariska. Vi pratar om 40 000, 20 000. Då ställer jag mig frågan, alla de andra då, 100 000 som strömmar in via olika håll. Vad gör vi med dem? Vi kan se Italien idag, i Rom, på stationen. Det är som ett ghetto. Titta bara på Calais. Det är rena djungeln. Det flödar in så mycket migranter. Så jag undrar hur man ska mäkta med allt detta. Ni pratar om ett öppet Europa. Ingen pratar om integration. Att det finns problem med detta. Man ser väl det som utmaningar. Men i Sverige har vi stora problem med integration. Ingen pratar om kostnaden. Nej, vi tar pengarna från Galileo. Inga problem. Det är ju inte så nödvändigt att vi... Men när de pengarna är slut, vad gör vi då? Man hänvisar till Lissabonfördraget här, artikel 78.3. Där det beskrivs att en stat i ett kristillstånd kan undantas att ta emot fler migranter. Utan då ska dessa fördelas mellan övriga medlemsstater. Min uppfattning är att man inte ska tvinga någon medlemsstat att ta emot migranter de kanske inte kan hantera. Eller ska de kunna betala sig fria? Satsa mer på att hjälpa människor på plats. Jag kan bara beklaga att inte Sverige hade en folkomröstning om Lissabonfördraget. För vi ser ju här nu vad som händer. Så till min fråga. Hur länge och hur många migranter tror ni att EU mäktar med? Förra året hade vi en ökning på närmare 300%. Var går gränsen eller finns det ingen gräns? Fråga nummer två som har varit uppe här innan. Hur ser det ut med FNs beslut om en militär insats i Medelhavet? Och ett litet tips på vägen. Ta gärna och ring Tony Abbott, Australiens premiärminister, om ni behöver lite hjälp. Tack.